Ja, låt oss då börja på med programmeringskursen. Det jag ska göra då är att jag ska prata om inläggningsuppgiftet som redan har redigerats. Och de som eventuellt inte har hämtat sin inlämnade lapp så ligger den där. Sen ska jag också säga att inlämning nummer 3 och 6, de som det står deadline på, de lämnar det till mig på samma sätt som jag gör. Men de andra, de redovisas för labbhandledare, alltså. De vill inte jag in till mig. Och det vi ska göra sen idag då, efter inlämning 1, det är att vi ska prata mer om IO, alltså inmatning och utmatning. Lite enkla exempel med tal och strängar. Och så ska vi titta på loopar av olika slag. Vi har väl sett while-loopen lite grann, men vi ska titta på for-loopen. Och påminnelse, vi hade ju en föreläsning som flyttar också. Den som var nu på torsdag tror jag det var, eller nu fredag. Den är alltså inte nu den här. Okej? När det gäller inlämning 1 så tycker jag att det var bra resultat. Trots att vi inte hann prata om det då på förra föreläsningen förra veckan så har ni tänkt igenom och jobbat med det här. Och det är bra lösningar. Och meningen var ju inte att det skulle bli perfekt från början utan det här ska vara ett första försök till testning för att komma igång och förstå, lära sig genom att göra. Och vi kan ju börja med själva ordet testning. Som kan användas i lite olika betydelser. Om man säger till exempel att oj, har du ecstasy, får jag testa? Då är det ju en viss typ av testning man gör. Man vill ha lite, man vill smaka. Och det inte handlar om att kolla att det är rätt sort eller något sånt, utan man bara provar på det. Om tidningen Ljud och Bild testar 10 nya mobiler. Och då handlar det ganska mycket om att visa snygga bilder på mobiltelefoner som man kan sitta och drägla över. Om vi sen kommer till Svensk Bilprovning som testar ens bil. Ja, då börjar det bli lite mer att det här med att hitta felet. De kollar bromsarna och funkar inte bromsarna som de ska så får man använda. Och där har vi börjat komma in lite på testning av datorprogram. Det är inte som ecstasy att man ska bara smaka lite. Det är inte som att testa mobiler för att få snygga bilder. Utan det är just det där, hitta fel. Och vad är scenariot här? Jo, scenariot med att testa datorprogram på, i den här inlämningsuppgiften. Det är att programmering är svårt. Men även om man förstås måste vara noggrann och tänka på vad man gör och försöka följa någon sorts metodik så blir det ofta fel. Och det blir inte bara fel första gången man skriver programmet utan när man rättar något av felen så är det lätt att man har sönder någonting som funkade förut. Så varje gång man gör en ändring i programmet så kan det bli fel. Och det vi ska göra här nu det är alltså att försöka hitta de där felen. Och som jag skrev i brevet jag skickade ut till er, tror jag har med det. Testning kan oftast inte garantera att programmet är rätt, utan det enda man kan göra med testning är att försöka hitta de fel som finns. Och man kan ha någon sån här grundinställning att alla program har fel. Även det enklaste. Det finns alltid några fel i programmet. Och det gäller att försöka hitta dem. Och när har man lyckats med sitt test? Är det när programmet funkar? Man hittar inga fel. Nej, det är när man hittar fel. Då är det ett lyckat test. Så att man måste ha en lite destruktiv inställning här. Nu ska jag hitta det som inte funkar. Inte att jag vill köra lite försiktigt här så att jag inte hittar fel. För då, utan det gäller att hitta fel. Och om vi tittar lite nu på exempel som jag fått in. Det första som är viktigt att ha det är att det ska vara en tydlig lista med de här testfallen som man ska köra. För jag sa ju där att det är lätt att göra fel även när man gör små ändringar i programmet. Jag fixar en grej som inte funkar och så inför jag något annat som gör att något annat slutar fungera.
Så att den här listan med testfall är inte någonting som man ska köra igenom en enda gång och sen har man klar. Utan det där ska göras varje gång man har gjort en ändring. Och då behöver vi ju ha, tackar, då behöver vi ha en lista som man kan gå igenom. Många gånger. Tydlig lista. Det blir en testuppgift till då, den som heter nummer 3. Då ska man göra automatisk testning. För att jag såg det här med att mata in varje gång man har gjort en ändring i programmet så ska man köra de här testerna en gång till. Och det är lite jobbigt så man vill automatisera. Men det är några veckor fram så det sparar inte ens. Vi hade väl gjort lite loopar som vi hade gjort och servdukon hade vi gjort. Hade vi gjort loopar förra gången? Det här kvadratrotsprogrammet. Hade vi bara villkor eller hade vi loop också? Vi hade inte. Vi ska titta lite på in- och utmatning nu innan vi börjar med loopar. Vi har ju pratat om putchar, scanf, printf och kanske getchar. Så låt oss göra ett litet exempelprogram här med lite enkel in- och utmatning. Det här exemplet tror jag inte vi hade gjort förra gången. Jag skriver ett program här, include och stdio.h behöver jag. Just för in- och utmatning. Och så gör jag int main void. Jag skriver den här main-funktionen som allting startar i. Och så har vi ett antal variabler. Deltagsvariabeln i, char-variabeln c och flyttagsvariabeln f. Och programmet börjar då med att skriva ut en ledtext. Jag säger bara skriv. Och eftersom jag inte har något radslutstecken med här så kommer programmet att skriva ut. Skriv. Och tanken är nu att jag ska mata in ett heltal, ett tecken och ett flyttal. Och så ska jag läsa in. Och det gör vi. Här borta på programmet skriver jag scanf. Och procent D, procent C, procent F. För ni kommer ihåg, procent D skriver om man använder printf ut ett vanligt heltal med vanliga decimala siffror. Procent C vet jag inte om vi har sett tidigare. Vi har väl använt getchar och putchar, men jag tror inte vi har använt procent C i scanner. Den läser ett tecken. Och sen procent F för flyttal. Och sen formatsträngen, så är det inte scanf, betyder ju scan format eller något sånt där. Och så kommer ni ihåg att scanf vill ha pekare till de variabler där den ska lägga resultaten som har läst ut. Så jag skickar med inte variabeln i bara på den här. Utan jag sätter ett hopptecken framför för att göra en pekare, en referens eller minnesadressen till variabeln. Så att scanner får den här minnesadressen där den ska lägga resultatet. Och samma sak med C och F. Och när man skickar flera argument till en funktion på det här, ja, då sätter man komma i den. Så nu har den här funktionen fyra argument. Först formatsträngen, sen pekar man för i C och F. Och när vi så småningom har matat in det där, då ska den skriva ut. Så att jag gör en printf här. Och så vill jag ha lite snygg utskrift. Så jag skriver i är lika med procent d, komma. C är lika med procent c. Och f är lika med procent f.
Och sen kan vi ha ett radslutstecken på slutet, för att det hörs ju på namnet att rader ska ha ett radslutstecken på slutet. Och där måste jag skicka med en gång i C och F. Men printf vill inte ha pekare, utan printf vill ha själva värdena. Så då skriver jag bara variablerna. Så vad som händer är det som vanligt när man använder det funktionen. Man ser systemet, eller så att programmet räknar ut värdet av det här. Och värdet av i, det är bara vad den innehåller. Värdet av c, vad den innehåller, och värdet av f. Värdet av f och vad den innehåller. Så jag anropar printf och skickar med de här som ska skrivas ut. Och innan vi kör det här programmet och ser vad som händer, så skriver vi return. Noll, för att main-funktionen ska returnera en felkod till operativsystemet för att tala om det här programmet. Gick det bra eller inte? Och noll betyder att det gick bra. Låt oss krångla till det här lite nu. Jag skriver på tangentbordet 3, 4, 5. Sen skriver jag lilla x. Och sen skriver jag 4.78. Och trycker på retur. Så att det jag har matat in här. Det jag matar in, om vi ska gå in på alla detaljer här. Det är ju egentligen att jag matar in tecknet 3, tecknet 4. Tecknet 5, tecknet lilla x, tecknet 4, tecknet punkt, tecknet 7, tecknet 8. Och, även om det inte syns på skärmen, ett radslutstecken. När jag trycker på enter eller naturen. Och det vi ska kolla på nu är, hur kommer scanf att tolka det här? Vad läser den in till mina variabler som jag kan rita här? I, c, och ja, scanf försöker göra det den ska göra så bra den kan. Och den tittar på formatsträngen. Den säger att nu ska jag läsa ett tal, ett heltal med vanliga decimala siffror. Så gör den det. Den läser trean, det går bra. Den läser fyran, det går bra. Den läser femman, det går bra. Och sen tittar den på x:et. Och x kan ingå ett heltal. Nej. Så att den här biten här, 3, 4, 5, de tre tecknen kommer att tolkas som en heltal. Och då lägger den inte tecknet 3, tecknet 4 och tecknet 5, utan intern representationer av ett heltal. Ett antal bitar efter dem. Då lägger den dit varje gång dit. Så det gör ju en översättning då från text till tal. Sen ska vi läsa ett tecken, procent C. Ja, det är inte så svårt. Det är ju nästa tecken här. Så då läser den det och lägger i variabeln C. Och som vi sa då, det som egentligen ligger i variabeln C här, det är ju teckenkoden för lilla x. Ett litet heltal. 122 eller vad det nu kan vara för någonting. Sen, nästa sak som ska läsas. Ja, det är ett flyttal och då tittar den på inmatningen och ser att det var 4, det kan ingå i ett flyttal. Punkt kan ingå i ett flyttal. 7, 8 kan ingå i ett flyttal. Däremot när det kommer till radslutstecknen. Radslut kan inte ingå i ett flyttal. Så att den kommer att läsa 4,78. De här fyra tecknen. Och så översätter den det till internformatet. Som ser helt annorlunda ut än heltalsinternformatet. Med andra bitmönster. Och lägger resultatet i den här variabeln. 4,78. Radslutstecknet ligger kvar nu i inmatningsbufferten. Så att gör jag en ny scanf%c eller getchar, då är det radslutstecknet jag kommer att läsa. Men nästa då, utskriften. Ja, då skriver jag ut. Och vad är den skriver ut? Jo, i är lika med %d. Ja. Då översätter den tillbaka till 3, 4, 5. Sen ska jag skriva komma, c är lika med, ja, då skriver du till x. Och f är lika med, då översätter den tillbaka till textrepresentationen av 4,78. Och då är det så att som default, om man inte skriver något annat, så blir det 6 stycken decimaler.
till och med kunna bli så att den inte skrev ut 4,78 volt, utan det skulle kunna bli till exempel 4,78 volt om antalet bitar för att ange precisionen på flytor är mindre än vad som behövs för att exakt lagra 4,78. Det går inte att exakt lagra 4,78, men om antalet bitar i precisionen är mindre än vad som behövs för 6 decimaler, ja, då skulle det kunna bli en annan utmaning. Nu när jag provkör så blir det någon gång. Tänk på att flytor lagras inte exakt, utan det kan vara lite fel på slutet. Okej? Okay. Låt oss... jag tror att jag tar och visar det på överhänden så slipper jag rita något utan tala. Vi ska göra, det är nästan precis samma program, det är väldigt likt. Ja, här har vi ju ett väldigt likt program. Nu har jag tre variabler som heter heltalet, flyttalet och mycketalet. Jag läser in med tre stycken skannersatser istället för en. Och det funkar lika bra, det är inte konstigt här med det är tre sambandslagiga. Det är ungefär som att printer. Man kan göra två printer efter varandra eller en tillsammans. Och sen när jag läste in heltalet, flyttalet och tecknet så skriver den ut heltalet var och heltalet var. Flyttalet var och punkt 2f. Det är för att få två decimaler. Och tecknet procent c. Så att jag ska skriva ut, mata in 7, 2,0 och x, så ska jag skriva 7, 2,00 x. Och tittar vi på ett körexempel, då ska vi se om jag kan lägga på körexemplet under här, eller körexemplet här uppe. Skriv ett heltal och flyttal och tecken, säger jag. Och så skriver jag ett heltal och flyttal och tecken 27, 3,2 och x. Och den skriver heltalet var 27, flyttalet 3,2 och så vidare. Vad är det som är konstigt? Tecknet, ja, vart var det där? Har det försvunnit? Jag skulle ju skriva ut ett tecken, det står ju procent C före punkten. Kom det aldrig ut något tecken? Eller kom det aldrig in något tecken? Eller vad är det som är fel? Ja, så enkelt är det. När jag skriver 27,2x, jag har satt mellanslag emellan. Procent D och procent F, när jag ska läsa decimal, heltal och flyttal, då kan jag skippa blanktecken. Skriver jag blanktecken 3, då kan den tolka det som ett heltal. Den skippar över blanktecken och slänger bort. Men när jag ska läsa tecken med procent C, då skippar den inga blanktecken. Utan blanktecken, i det här fallet mellanslag, är ett fullt tillåtet tecken. Så den läser in mellanslag. Och det som vi ser i utskriften där, ja, det är att den skriver ut ett mellanslag. Så det var inget konstigt egentligen. Det är bara det att det är mellanslaget. Och det där är sånt som man kan behöva tänka på lite grann när man håller på med sin inmatning från, från vanliga tangentbordet på det här sättet. Att vi läser ju tecken för tecken på olika sätt och gör konverteringar mellan tecken här till internformat. Då gäller det att hålla reda på exakt vilka tecken man jobbar med. För att det kan bli lite sådana konstigt. Jag ska visa ett annat exempel här. Säg till om du tycker att jag visar programkod för snabbt här. För att det tar ett tag innan man lär sig att läsa och uppfatta program. Vad är det här? Jo, det är ett program som skriver ut lite saker. Om ni tittar på
först förra året, när jag inkluderar SRI, lite SRI och sen inkluderar jag en inkludfil som heter Limits Protein, som innehåller bland annat Intmax och FileName. Nej, Intmax är bra, FileName-max är bra, Intmax. Det är alltså makro, sådana här brädgård i file, makron som anger lite olika saker. Till exempel Intmax som är maximalt tillåtna storleken på heltal. Det finns ju en gräns för det stora heltal där var på varje maskin. Eftersom det var ett begränsat antal bitar. Och jag vill skriva ut det. Jag vill också skriva ut file i max som är maximala tillåtna längden på ett filnamn. I vissa situationer. Okej? Om vi tittar på mail-funktionen så ser vi att den börjar med unsigned long int i. Och det där är då något nytt som vi får säga. Int i har vi sett. Men där som står före, unsigned long. Det går att ange sådana här, vad heter det, kvalificerare kanske. På datatypen. Och en unsigned long int, ja det är ett heltal, men det är unsigned, så det har inget teckenbit. Man kan inte lagra negativa tal. Och long betyder att, ja det är inte nödvändigtvis så, men det kan vara så att long lagras med fler bitar än en vanlig int. Till exempel kan det vara så att det är 64 bitar istället för 32 bitar. På Windows och Visual Studio tror jag faktiskt inte att det är så, utan på 60, många 64 bitar på Windows som man kör XP eller Visual Studio eller sånt, så är både int och long int 32 bitar. Men det är i alla fall en, det skulle kunna på andra C-implementationer, om man kör Windows till exempel, kunna vara något annat. Vi ser att jag sätter den till 120. Och sen skriver jag ut vad talet ska gå. Vi tittar lite på den här specifikationen. Procent minus 7.4LU. Och nu begär jag inte att vi ska lära er utan till vad alla dessa finesser betyder. Men minustecknet står för att vi ska vänsterjustera. Så till exempel ska man skriva ut 120 så här. 7 står för att vi ska skriva ett 7 tecken brett fält. Och 4 står för att det ska vara 4 siffror. Och om det ska bli 4 siffror på 120 får man sätta en nolla först. Om det är vänsterjusterat så får vi fylla på med 3 stycken blanktecken här. 1, 2, 3. Och så 4 siffror. Så där ska resultatet bli. Det kan vara bra om man vill skriva ut saker i snygga kolumner. LU då. L står för long och U står för unsigned. Så istället för procent D så har vi skrivit procent LU. Och sen alla siffror. Och hoppar vi till de andra raderna här så jag skriver ut vad intmax är. Den vanliga procent D. Jag skriver ut vad FileNameMax är, också med vanliga procent. Och sen vet jag att de har sett Exit Success för det är makro som är rådigt. Så det definieras jag stredigt. Och så tittar vi på utmatningen från det här programmet. Den ska vi skriva ut talet 120. Den ska skriva ut IntMax som jag råkar se är 2 miljarder lite drygt. Och den ska skriva ut FileNameMax som råkar bli 1024. Och så tittar vi på utskriften. Ser ni något konstigt utskrift? De andra två är rätt. Det är väl inget konstigt här. Talet, det står ju 120 här.
Det står väl i programmet. Hur kan det bli 124? Där har vi fel. Ni ser att i utskriften, det första tillträffet, talet är procent minus bla bla bla, formatspecificerat. Och sen är det ju så att har man sådana här procentgrejer, då ska man alltid ha argument som motsvarar. Här, procent B, procent C, procent 1, då har vi, eller där, procent B, procent C, procent 1, då har vi tre stycken argument. Här skulle jag ha skickat med i, så att ni kunde skriva ut det. Det jag glömde att skriva i. Och notera nu vad som hände. Jag fick inget fel när jag kompilerade. Det gick igenom kompilatorn. Det var tillåten C-koll. För C är ett språk av programmerare för programmerare. Det förutsätter att den som skriver program är kompetent. Vill jag skriva ut något som inte finns? Ja, så vill jag det. Så det som händer är att printf får den här formatsträngen. Och så får den inget argument. Men vad printf gör är att den tittar på den plats i minnet där argumentet skulle ha legat om det hade funnits. Och då råkar det vara så att på den platsen råkar det ligga något skräpvärde, 124. Som var nästan rätt, nästan 120. Men inte riktigt rätt. Så att programmet gjorde nästan rätt, men inte riktigt rätt. Och hade varit riktig otur. Tur skulle man kunna tro, men om det hade råkat ligga skräpvärdet 120, då hade det sett ut som att programmet gjorde helt rätt. Då hade vi inte sett felet. Men det är inte tur, utan det är otur. För att då har vi missat ett fel. Och sen nästa gång vi kör programmet, då kanske det blir något helt galet. Som är väldigt fel. Så att vi hade tur att det var lite fel i alla fall så att vi såg det. Och det här är då en lärdom man kan ha om C, att man kan gör man lite fel, det är inte säkert att man får något felmeddelande. Utan programmet kommer kanske att göra något annat än man hade tänkt. Det är, som man brukar uttrycka det, lätt att skjuta sig i foten med C. Det är ingen... Man har inte så mycket skyddsnät som man har i en del andra språk, utan det är lätt att det blir fel, och då blir det fel. Nästa sak vi ska göra, om vi inte har några frågor på det här exemplet. Nästa sak vi ska göra är att vi ska titta lite på matematiska uttryck, kvadratrötter och divisioner och grejer. Hur man skriver dem i sitt C-program. Och jag ska börja med att sudda lite. Det första exemplet på ett uttryck, det är... Om vi har en karta så här med en x-axel och en y-axel, och så ska vi mäta avståndet mellan två punkter. Den där kan heta x1,y1 och den där kan heta x2,y2. Ja, hur räknar man ut det här avståndet? Avståndet A. Pythagoras sats. Ja, Pythagoras sats. Vi tänker oss en rätvinkel i triangeln. Den och den, då har vi två kateter här, och så har vi hypotenusan. Och hur lång är den här biten? Ja, det är ju x2 minus x1. Och den här biten är y2 minus y1. Och formen då för avståndet, och det blir ju a2 ska vara lika med den i kvadrat plus den i kvadrat. Så A är kvadratroten ur den i kvadrat plus den i kvadrat.
Så jag skriver så här. Kvadratrot, eller hur? X2 minus X1 i kvadrat plus Y2 minus Y1 i kvadrat. Och det där ska vi då få in i vårt C-program. Och svårigheten är ju kanske att ripa den där och att flytta upp tvåan. Det ska vi titta på, men det gör vi efterhand.